Hur går det med språket? Det går bra ibland. Ibland går det bra faktiskt. Men när man ska förklara så här lite avancerade grejer, då är det svårt. Man använder sig lite av Google Translate sådär. Men det funkar. Man förstår ju. Det gäller att ha sunt förnuft. När det står vissa grejer som det står helt fel, så måste man förstå det själv också. Så. Men det förenklar. Och sen pluggar han lite engelska hemma, enligt honom. Så. Men det är nog lite svårare att plugga hemma än vad det är på en skola. Så det tar nog lite längre tid att bli bättre. Men ja, vi kommunicerar så gott som det går. Ja. Det gäller att vara öppen och glad och social, så blir det enklare. Bara för man inte kan prata med varandra, så betyder det inte att man inte kan kommunicera. Man kan använda sig av andra saker. Kroppsspråk och lite allmänna ord som det finns i alla språk. Så det funkar bra. Vi är in talk, we community, good. Muito bom. Muito bom. Du fick ganska mycket speltid mot Dalkurd, om man ser till hur det sett ut tidigare. Ja, precis. Jag fick fler minuter än tidigare. Ja. Jag har bara varit ströinhopp tidigare, men nu fick jag 15 minuter, vilket kändes mycket bättre. Jag fick röra på bollen, var lite mer aktiv, delta i spelet. Så det kändes kul. Nu är det även 4 matcher kvar av säsongen. Jag hoppas på mer och mer inhopp, fler minuter. Visa vad jag går för, att hjälpa laget. På söndag? Söndag? Ja. Då möter vi Djurgården. Ja, yeah, it's gonna be tricky, tough game, but we try to make the corrections from a Dalkurd game and give them a hell of a night. But it is a great day for West Coast, so they should all come out and give us support to win the 3 points. So it's very important for them to come up and share us up. Vi hade inte vår bästa dag tekniskt för det första. Sen så, jag vet inte, det är svårt att säga. Det kändes som de hade lite mer energi än oss. Det var en ganska jämn match. Men vi har ju, jag känner själv att vi normalt sett är ett bättre fotbollslag, men det visar vi inte. Så det var inte orätt att visa att de vann heller. Så att vi måste upp med bara energi och vara lite mer noggranna när vi har bollen. Men jag kan lova er att vi kommer göra en mycket bättre match än vad vi gjorde mot Dalkurd. Så därför ska ni komma. Sen firar vi 110 år också. Exakt. Det får man inte glömma.